I det här avsnittet så ska jag prata om flera procentuella förändringar. Det handlar om procent, kan du nästan lista ut det här. Och det handlar om när, när det händer flera saker med en vara, till exempel. Och Jag tror att det är enklast för dig att förstå detta om vi utgår ifrån någonting. Och du är ju intresserad av da, datorer. Vi har en dator, säger vi. Den kostar 10 000 kronor. Och så säger affären. Vi höjer den här datorn. Höjning. Med 30 säger de. Vad blir då förändringsfaktorn? Ja, vi utgår ifrån 100 alltid. Det är ju datorn, vad den kostar från början. Det vill säga 100 plus, eftersom det är en höjning, då måste vi addera eller plussa 30 till de där 100 procent. Och då får vi 130 procent. Och förändringsfaktorn där är 1,30 eller 1,3. Förändringsfaktor är alltid ett decimaltal. Men efter en vecka så lär vi märka affären, nej vi får inte den här datorn såld. Den blev för dyr. Så vi sänker datorn. Då sänker de den med 20%. Vad får vi då för förändringsfaktor? Har du glömt förändringsfaktor? vad det är? Då kan du alltid titta på tidigare avsnitt som jag har gjort. Men det tror jag inte du har. Utan du har koll på din förändringsfaktor. För Det är jättebra att kunna här med procent och räkna med förändringsfaktor. Det hjälper dig jättemycket. Men nu hade vi en sänkning, 20%. Nu är det ett varningens finger, för du får inte använda 130% här. Utan nu har vi ju 100% igen. Du ska alltid börja på 100%. Vi har en sänkning med 20%, Det vill säga då måste vi ha minus, det vill säga subtrahera 20% från 100%. Och då ser du att vi får 80%. Och vad är förändringsfaktorn här? Jo, den är ju Ettan där, det är ju 100 Det står för 100 1, Det här är ju inte 100 så då måste vi ha 0,80 eller 0,8. Nu har du dina två förändringsfaktorer. Hade du haft ännu flera saker så hade du kunnat fortsätta här. Men om vi vill ha då den totala förändringsfaktorn, hur hade vi gjort då? Jo, det är inte alls svårt nu när du kan det här med förändringsfaktorer. Det viktiga är att du måste utgå från 100 Utgå inte från 130 till nästa. Och sänk 130 minus 20 så att du får en förändringsfaktor på 1,10. här. Då blir det fel. Men det gör du inte. Utan du tar nu, när vi ska räkna ut den totala förändringsfaktorn, multiplicerar vi de här två med varandra. 1, 30 gånger 0,80. Och vad får vi då? 1,30 gånger 0,80. Då får vi 1,04. Hade du haft ännu fler faktor, förändringsfaktorer här, då hade du byggt på dem här multiplicerat med dem också. Nu får vi 1,04. Det vill säga, hur många procent är detta? Jo, det är ju 104 procent. Så det här är ju en ökning med 4 procent, eftersom vi utgår alltid från 100 procent. Ja, men vad kostar datorn då, när vi har höjt den först och sen sänkt den? Ja, då kan du göra på två sätt. Första är att du kan använda den totala förändringsfaktorn, det vill säga 10 000 kronor kostar datorn från början, gånger 1,04. Och då får vi 10 400 kronor. Det är vad datorn kostar. Den kostar alltså 400 kronor mer efter att affären har gjort de här två förändringarna. Du kan också använda det här direkt. Du utgår ifrån 10 000, det kostade ju datorn från början. Gånger första förändringsfaktorn, ja, 1,3 gånger andra som är 0,8 eller 0,80. Och Då får du också 10 400 kr. Det är inte så svårt, detta när det är flera olika förändringar. Nu hoppas jag att du kan detta. Tack för mig.